Men stå alltid så att huvudet inte syns. Prioritera det, för det är bättre än att vi... Ja, de är i huset! 27-huset är båda. Nej. Mm, jag spränger... Jag skjuter på dem. En knockad! Döda! Lol. Hur många kills hade du? 11. Stackare, hela huset försvann! Oj, helvete! Mycket sköter.